hjärtligt välkomna till Fredriksborgs fästning. Det krävs ju en bra verksamhet på plats för att kunna nå ut till allmänheten. Hur kan vi levandegöra det här på ett annorlunda sätt än tidigare? För förut var det ju sommarbostäder i Stenvillan och då var den disponibel för 6 familjer. Det tyckte vi var lite begränsat med tanke på platsens potential. Vårt uppdrag är ju att bevara förstås, och det tror jag vi är rätt duktiga på. Men en väldigt viktig del i det är ju också att utveckla de här anläggningarna som vi har ansvaret för. Och det gör vi ju ihop med rätt hyresgäst. Jag kommer fram till Eva och Thomas Persson. De är alltså ägare för Fredriksborgs hotell och restaurang. Vi har ju hållit till här ute i 12 år och bott här ute permanent de senaste 4-5 åren. Jag har alltid älskat den här platsen. Så att få möjligheten att bedriva verksamhet och få göra någonting av den här är en riktig ynnest, kan man säga. De har satt väldigt mycket fokus på affärsmässigheten, och det är ju en viktig grund för att fortsätta jobba med platsen. Om de inte har en affärsmässig grund att stå på för att driva en året runt verksamhet, som också har varit tydligt, så då kommer ju inte platsen att vara öppen och tillgänglig på det sättet som vi alla önskar. När det gäller min kommersiella bakgrund så tror jag att vi har kunnat förena våra expertisområden på ett jättebra sätt som har möjliggjort att slutresultatet förhoppningsvis blir riktigt bra. En av de största utmaningarna, det har ju varit att behålla det kulturhistoriska, de kulturhistoriska värdena i byggnaden och samtidigt kunna etablera en ny verksamhet som är då hotell och restaurang i det här fallet, som kräver en del ingrepp i byggnaden. Men genom att koppla fästningen till restaurang- och hotellverksamheten nu så har vi möjliggjort för Fredriksborg att gå från att vara ett monument från svunnen tid till att bli en modern attraktion inom den svenska besöksnäringen.